renar på 150 meter har tagit. Då är vi här ute och bevakar och efter inte så lång stund så kommer till ett flertal järvdödade renar. Det är inte så roligt, det är väl det som är den tyngre biten i renskötseln. Och nu hade vi fått licensjakt på järv, men den vart ju överklagad. Det var väldigt synd. För vi har verkligen problem med det. Och hitta sina djur dödade som man ser hela tiden, det tror jag vilken djurägare som helst kan relatera till. Så det... Nej, nu ska vi fortsätta här. Nu har vi tittat till den här kanten som är längst norrut, så nu ska vi fara längre söderut för att hjälpa kollegorna som har börjat jobba in den kanten, och det är för att vi ska in till gärdet snart. Och det är för att beta börjar bli fläckvis bra, så vi törs inte stanna dem mycket längre, för då kan vi mista ut dem över skogarna. Ja, då har vi flyttat färdigt med de renar som kollegorna kommer här söderifrån, så nu får vi lämna dem här för natten då. Dagen efter tar vi ihop renarna från igår och det som vi har samlat under en längre tid. Och när vi fått ihop dem börjar vi att driva ner dem till beteshagen. När vi har skilt färdigt så är det dags för att lasta ner renarna på lastbil ner till vinterbeteslandarna.
Varför vår sameby använder sig av lastbilar för att flyttlederna för oss är förstörda med dämda sjöar som inte lägger någon is förrän långt in på vintern. Och det rastbetet som fanns längs med flyttlederna är belagt av skogsbruket sedan lång tid tillbaka. Sist av allt så lastar vi ner slaktrenarna. Och varför vi lastar dem sist är för att vi hamnar hit till utfodring. Det har att göra med Tjernobyl som är för dryga 30 år sedan nu, som spökar fortfarande. Och nu i år när vi tog in renarna så de vi skulle dra på slakt, de hade för höga cesiumvärden i kroppen så vi fick inte skicka på direkt slakt utan blir tvingad till att fodra nu i 45 dagar. Så värdena ska vara under gränsen så att säga för vad som är tillåtet. Ja, det är väl ingenting vi tycker är bra och ingenting vi har valt att måste fodra så här. Vi vill ju helst att renen ska få, när vi kommer in i gärdet med dem, att vi ska kunna skicka dem direkt till slakteriet istället för att måste så så här nu och fodra i flera veckor innan vi kan skicka iväg dem. Så för renen är inte ett djur som är skapt att gå instängt. Det är ett fritt betande djur. Även att det går åt en arbetare nu varje dag för att sköta om dem här och se till så de har mat och har det så bra det kan bli innan de får skickas på slakt. Så men jag hoppas att innan jag har gått bort och hunnit sluta med renskötsel när jag är gammal så hoppas jag att vi är fri det här med Becquerel.